Jag heter Susanna, jag är 27 år gammal. Jag bor på en familjegård som håller på med mjölkkor utanför Valdemarsvik. Men förutom att jag är här på gården så är jag också showartist. I'm making your dreams come true. Personligheten är ju det viktigaste. Man ska kunna ta konflikter, prata, reda ut saker, men oftast ha glimten i ögat.